Pontos. Den här rosen vill jag ge till en som jag trodde var en kompis, men som kanske kommer visa sig vara något betydligt mycket mer. Jag är inte så mycket för tal, men hon är en fantastisk människa. Hon är karismatisk, har båda fötterna på jorden och vill alla väl. Jag gillar det väldigt mycket. Så vill du, Emmy, ta emot min ros? Ja. Gulligt tal. Tack. Det var det enda talet hon någonsin har haft i mitt liv. Det var jättefint.